Kan jag få er uppmärksamhet? Får jag stänga lite? Va? Får jag stänga lite? Ja, jag har stängt. Det är lite bakvänt, men välkommen och jag hoppas att ni har ätit gott. Jag heter Maria Halkiewicz, jag är ordförande i Vänskapsförbundet Sverige-Israel Stockholm. Och jag vill presentera våran team Israel som har jobbat hårt med den här kvällen för att ni ska ha det bra. Nu stack de allihopa. Men här i alla fall Kristin Rönnqvist som är vice ordförande. Sen har vi David Fischer, Fred Saberi som har gjort en del av maten som ni kan tacka för. Sen har vi våran Sen har vi Stefan Dotsi som är våran generalsekreterare. Irene Altschul som är våran kassör i Stockholm. Ställ dig upp. Och Yvonne Rosenthal. Viktor Haraldsson. Och Nima Rostani som jag inte ser var du sitter någonstans. Ja, där. Det är vårat team Israel som har gjort allting. Vi har gjort det själva. Vi har inte haft någon catering utan det är alla som har hjälpt åt. Ordentligt. Vi har samlats för att det är Hanukka lite tidigare. Egentligen är Hanukka börjar den 22 december, men det är lite krångligt datum. Så våran Kristin ska berätta om lite mer just om Hanukka. Varsågod. Tack. Det var någon som frågade när ni kom här, varför firar man Chanukka? Och det är så fantastiskt med det judiska folket som i alla tider har firat. Man firar Shabbat som var det första i planen och det firar man fredag efter fredag efter fredag över hela vår jord. Man firar alla andra helger som står nämnda i Torah och Tanakh. När det gäller Chanukka så står den inte att hitta i Tanakh som är den judiska bibeln. Men det handlar om att Israel som det alltid har varit i det landet som kan vara viktigt att påpeka för en del. Har då varit intagna av väldigt många olika fientliga folk. Man har varit förpassad till Babylon. Man kom tillbaka och byggde upp templet igen. Och efter några år så var grekerna där. Alexander var rätt okej faktiskt. Men sen kom det andra greker. Och framförallt en kille som hette Antiochus den fjärde. Han utropade sig till kung. Och så kallade han sig, för han tyckte att han var ju inte bara en kung. Han var gud också. Så han kallade sig för Antiochus Epiphanus. Som betydde att han var gud. Men folket kallade honom Antiochus Epimanus, galningen. Det stämmer bättre. Han tog och förstörde det som fanns i templet. Alla de kärl och allt det man använder i det allra heligaste som inte var stulet innan, det förstördes. Och så satte han upp en Zeus-staty inne i det allra heligaste. Och om inte det vore nog så tvingades hans soldater, folket, att gå in i templet och böja knä inför denna Zeus-staty. Och jag tror ni alla har hört talas om Haman som försökte tvinga folket till att böja sig för honom. En judisk människa böjer sig aldrig för någon annan än för Gud. Och att då tvinga dem till detta under mordhot, det var helt förfärligt. Och de var utsatta under väldigt lång tid. Sen var det en präst, Mattias, som sa, nu får det vara nog. Och så tog han sina fem söner och ett gäng och gick först i den lilla byn Modin som ligger nära Jerusalem. Och där gick han in och lyckades slå ner Antiochus här.
Och det tyckte man ju var bra, så då fortsatte man. Antiochus blev såklart helt skogstokig och skickade en bataljon på 47 000 man. Judarna var 6 000, men de vann. Och så kunde de gå in i templet. Och det hör till seden i templet att man tänder menoren. Och då har man en speciell helig olja. Och den vet man att det skulle ta en vecka att få fram. Det fanns bara olja för en dag. Men man var så uppfylld och man sa att Gud har gått med oss. Så man tände den här ljusstaken. Och den brann i 8 dagar. Och därifrån har man det som man säger på hebreiska. Nes gadol haya sham. Det hände ett stort under där. Och det är också det man kan se på den drejdel, ni vet den där lilla grejen som de har att snurra med och leker med. Den kommer ifrån att man under Antiochus inte fick lära barnen någonting ur Bibeln, ur Toran. Men då tog man och satte de här bokstäverna på en drejdel, de här första bokstaven i det här Neskadol, Hayam, Sham. Och så lekte de med den när vakterna kom. Och sen fortsatte de att studera hebreiska, så de var inte dumma de heller. Men den här vändpunkten och det här att ljuset brann så länge, det bestämde man redan året efter att det ska vi alltid fira. Som ett ljusets högtid. För ljuset betvingar alltid mörkret. Och då tänkte jag gå över till det som vi ser betvingar mörkret. Vi har ju Thomas Sandell här som är årets pristagare för Torgny Segerstedts priset. Torgny Segerstedt känner många till. Han var en redaktör på Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning och faktiskt känd över hela världen. Han citerades både i BBC-radiosändningar under kriget, i engelska och amerikanska tidningar, ja, ut över vår värld. Han såg väldigt tidigt att nationalsocialismen var förfärlig och han var fruktansvärt rädd för antisemitismen. Och försökte varna för den. Och han var den tidigaste faktiskt som gick ut och varnade för detta. Den 3 februari 1933, 4 dagar efter att Hitler hade blivit Reichskansler i Tyskland. Så skrev han i sin tidning. Att tvinga all världens politik och press att sysselsätta sig med den figuren. Det är oförlåtligt. Herr Hitler är en förolämpning. Och det var ju ord och inga visor. Det läste Göring. Han blev inte på gott humör. Och han skickade ett telegram där han tyckte att våra folk är ju broderfolk och inte ska väl ni göra så här. Och jag vill ha ett intyg på att ni aldrig mer ska skriva något så här otäckt i er tidning. Och det svarade då Segerstedt på några dagar senare. Och då la han in telegrammet i tidningen. Och så skrev han att Göring har nog missuppfattat det där för han tror att Sverige är ett annex till Tyskland. Men det är det inte. Och sen gick det några dagar. Och sen så skrev han, jag tycker det är helt underbart. Då skrev han i tidningen att Handelstidningen dementerar härmed och det bestämdaste att Göring skulle arbeta som reklamchef för oss. Vi tackar naturligtvis för att med hans hjälp tidningen har burits till varje vrå av vår värld. Men för detta har vi inte betalat. Han har gjort det alldeles kostnadsfritt. Han fortsatte och mana till motstånd. Han varnade tidigt tyskarna och sa antingen så gör ni er av med nationalsocialisterna eller också blir det krig. Men det var många i Sverige, för Sverige har ju inte alltid varit ett så rart land och inte nu heller. Och då var det många i Sverige som var jättearga på Segerstedt. De satte till och med in annonser om annonsbojkott i Göteborgsposten för att få stopp på honom. Men som alla förstår var ju det helt omöjligt, för vet man att man har rätt så vet man ju att man har rätt. Och det här att kunna stå upp för sin åsikt och stå upp för det man tror på som vi gör i Vänskapsförbundet Sverige-Israel. Vi tror på Israel och vi står upp för Israel och det judiska folket. Och det är därför som vi då hyllar sådana som har vågat. För det är klart att det var inte alltid roligt för Segerstedt. Han mötte mycket motstånd. Och det gör man när man står upp för någonting som inte är alldeles enkelt. Men man vet inom sig själv att man är på rätt väg.
Och jag vill citera en kille som jag tycker är fantastisk, som också levde under kriget, Dietrich Bonhoeffer. Han sa: "Silence in the face of evil is itself evil. God will never hold you guiltless. Not to speak is to speak. Not to act is to act." Och därför vill vi be dig komma fram, Thomas, för du är den som både talar och agerar. Så välkommen fram. Vi har bett Thomas också att han ska tala lite sen. Tack så mycket. Nu är det så här med tacktal, de ska inte vara speciellt långa. Så jag lovar att inte hålla er kvar hela kvällen. Men jag säger naturligtvis några ord i det här speciella tillfället. Jag känner mig väldigt hedrad som finländare. Och jag är antagligen den första finländare som har fått ta emot det här fina priset. När jag hörde att jag skulle få en utmärkelse i Stockholm i december så spratt det naturligtvis till. Det är mycket som händer i Stockholm i december, mörkret. Sen förstod jag att det inte var i stadshuset. Utan det var faktiskt i synagogan, och då blev jag extra glad. Det här med stadshuset kan vi vänta på, men det här är första gången som jag inne i synagogan, och det är för mig mycket viktigare än Stockholms stadshus. Några ord om mig själv och några spridda kommentarer. Mera om Sverige och Israel. Jag är alltså Thomas Sandell, före detta bland annat journalist. Sen 2003... grundare av organisationen European Coalition for Israel, huvudsakligen med verksamhet i Bryssel på EU-nivå och numera också i New York på FN-nivå. Så att jag skulle få ett pris i Sverige, det var för mig en stor en överraskning. Jag tänkte, vem känner till Thomas Sandell i Sverige? Det finns visserligen en Thomas Sandell när jag kommer in med flyget varje gång från Helsingfors och tittar de här berömda svenskarna till höger på terminal. Är det 3 så möts jag varje gång av Thomas Sandell. Men han är arkitekt, han är också från Finland för den delen, men det är inte jag. För oss i European Coalition for Israel så är det viktigt att vi som en icke-judisk organisation står upp för Israel. Och det här går tillbaka bland annat till en konferens som ordnades i Bryssel 2004. När vi hade den här första uppsvinget av ny antisemitism i Europa. Och EU hade gjort en undersökning där man hade ställt frågan att vilket land utgör det största hotet mot världsfred. Och svaret var Israel. Och det här var så genant för EU-kommissionen. Så att Romano Prodi, som var president på den tiden, så beslöt att snabbt inkalla ett krisseminarium. Och Elie Wiesel, Nobelpristagaren och Holocaust-överlevaren, fanns med och talade. Och han sa någonting som jag aldrig kommer att glömma. Han sa det att det som gör honom mest besviken idag är inte det att antisemitismen har återvänt till Europas gator, utan det att fortfarande idag, sa han, så är det bara de judiska aktivisterna som gör någonting åt saken. Och han sa retoriskt på engelska: "Where are the Christians? Where are the Muslims? Where are the agnostics? Where are all the others?" Några månader senare så träffade jag samma Elie Wiesel i Berlin. Och då hade jag glädjen att berätta åt honom att nu hade vi då grundat en organisation of all the others. Alla andra.
Och det här tror jag att är speciellt viktigt i Europa idag när vi igen ser hur antisemitismen når nya får en allt större spridning där 9 av 10 judar i Europa anser att antisemitismen har ökat de senaste 5 åren och där en stor del överväger att flytta från Europa. Nu är det ju viktigt en sån här kväll också att man kan lyfta fram positiva saker och när vi ser tillbaka på valet i Storbritannien för bara några dagar sedan så vet vi att det värsta scenariot som vissa kanske såg framför sig med en brittisk premiärminister som skulle ha varit, som många menar, öppet antisemitisk, det scenariot förverkligades inte. Och Gud ske lov att så inte skedde. Men vi vet att de här tillfälliga många gånger segrarna kan vara just det tillfälliga. Så att det finns ingen orsak i Europa att dra en lättnadens suck och säga att nu är allt igen frid och fröjd. Jag tänkte säga några saker om Sverige och Israel. Och det gör jag gärna i de här sammanhangen när jag är i Stockholm. Därför att jag är en stor Sverigevän. I Finland har vi lite komplex, som ni vet, mot storebror. Och vi tycker om att skämta och fälla lite spydiga kommentarer. Men det bottnar nog i det att vi ser så mycket upp till Sverige. Och det fanns en period där Sverige verkligen var en humanitär stormakt. Och när jag rör mig med jämna mellanrum i Stockholm, jag tycker alltid om att röra mig just i de här kvarteren med synagogan och Strandvägen och Nybrobiken och bo gärna på Hotell Esplanad. Därför att jag vet att i dörren bredvid så fanns Raoul Wallenberg i tiderna. När han blev rekryterad ner till Budapest. Och jag tror att det är... Sen rör jag mig mycket i New York i FN-sammanhang. Jag var där förra veckan. Och man kan inte låta bli att förundras över, trots allt, lilla Sveriges proportionellt sett stora betydelse ute i stora världen. Och i FN-sammanhang. När vi ser en av de största plaza uppkallade för Dag Hammarskjöld. När vi ser en av de få konstverk just utanför FN-högkvarteret uppkallat efter Raoul Wallenberg. Och en annan person som jag gärna nämner i det här sammanhanget, för jag tror att han har inte fått den uppmärksamhet som jag gärna skulle önska i Sverige, och det är Emil Sandström. Nu ska jag inte göra någon genant med att ställa frågan att vet ni vem Emil Sandström är? För det vet ju alla ni, men inte kanske så många utanför den här kretsen. Utan Emil Sandströms resoluta ledarskap kanske det inte skulle finnas en judisk stat idag. Emil Sandström var juristen och diplomaten som blev ordförande i den så kallade Palestina-kommittén 1947. När så mycket stod och vägde. Jag har precis idag plockat upp den här boken 1947 av, vad heter författarinnan igen? Hon heter, Elisabeth Åsling, just det. Som på ett väldigt fängslande och bra sätt skildrar just det avgörande året och speciellt Emil Sandströms roll i den här FN-kommissionen som lade fram ett förslag till FNs generalförsamling 1947 som sen ledde till en 2/3 majoritet för bildandet av en judisk stat, Israel, vid sidan av en arabisk stat. Och jag tror det här är mycket sånt som ni som svenskar har
all orsak att känna stolthet över. Och jag vet att det finns ett skidlopp i Sverige som heter I fädernas spår, som jag inte ännu har klarat av. Men här tror jag att det begreppet kommer väldigt väl till pass. Jag tror att det finns ett arv att förvalta i Sverige som jag hoppas att nuvarande och kommande regeringar ska inse. Jag tror att den här bilden skulle inte vara komplett om man skulle glömma bort det som hände år 2000 i Sverige när Göran Persson, dåvarande statsministern, ordnade både den stora folkbildningskampanjen men också den stora internationella konferensen här i Stockholm kring förintelsens offer. Och som ett resultat av den konferensen så fick vi sen det som på engelska heter International Holocaust Remembrance Alliance, och som idag är då upphovsmakare till den här väldigt viktiga definitionen av antisemitism, som ni säkert alla känner till, och ett väldigt viktigt redskap för oss som jobbar med de här frågorna. Och nu vet vi ju att Europaparlamentet har antagit den här definitionen inom de senaste 2-3 veckorna, så har Frankrikes parlament och Portugals parlament gjort detsamma. Och det finns en stark momentum för att anta den här definitionen som ett arbetsredskap. För att bekämpa någonting så måste man kunna definiera vad det är man bekämpar. Och där tror jag att den här definitionen är viktig, som också innefattar en oproportionerlig kritik av staten Israel. Och här klämmer skon i vissa sammanhang där man tycker att det här är besvärligt. Men den goda nyheten är det att det finns så starka internationella krafter när Europaparlamentet och när Europeiska rådet i Bryssel har godkänt den här definitionen, så står vi igen folkrättsligt på väldigt starka grunder. Låt mig avsluta med några randanmärkningar om folkrätten. Det är ofta ett begrepp som används mycket gärna i samband till staten Israel, och i de sammanhangen så blir alla med en gång stora folkrättsexperter, och man uttalar sig väldigt självsäkert när man säger att Israel bryter mot folkrätten. När man lite skrapar på ytan så förstår man att bakom de här många gånger klyschorna så finns det ganska lite substans. Och personerna som uttalar sig kanske inte har studerat så hemskt många år folkrättsstudier sist och slutligen. Min egen erfarenhet baserar sig på att jag har studerat folkrätt i Åbo Akademi under professor Allan Rosas, som sedermera blev domare i EU-domstolen i Luxemburg. Trots det så är jag väldigt försiktig att uttala mig i folkrättsliga spörsmål, därför att jag vet att de är så pass komplexa. Men låt mig säga bara göra några kommentarer. Jag tror att det är viktigt, också när det gäller folkrätten, så är det viktigaste att man ser på de stora linjerna. Det som är intressant är att frågan om judarna och en judisk stat var aktuell båda gångerna när det internationella samfundet organiserar sig. Och nu gör jag ett så här långt perspektiv, man säger i Hedenhös, börjar det med Hedenhös, men det internationella samfundet som definition är någonting som är inte mer än 150 år. Och när Nationernas förbund grundades 1920, faktiskt 10 januari, så nästa år kommer det vara 100-årsjubileum. Jag undrar hur många som kommer att uppmärksamma det. Så var den första frågan som mötte det internationella samfundet var frågan om judarna. Hur skulle man ställa sig till judarnas önskan om självbestämmande rätt? Och det här tycker jag att det är intressant, och vi kommer senare under våren att uppmärksamma den konferens som idag
utgör Magna Carta för den judiska staten, Sanremo-konferensen i Italien från den 19 till 25 april 1920. Och vi var med för 9,5 år sedan med att uppmärksamma 90-årsjubileet, och vi upptäckte då att det fanns hemskt lite baskunskaper om judarnas historia, om staten Israels historia och de folkrättsliga aspekterna som i alla fall varje riksdagsman i utrikesutskottet som ska uttala sig borde känna till grunderna. Och här såg vi att det fanns en enorm kunskapslucka som gjorde att vi de senaste 10 åren har rört oss allt från parlamentet i Tokyo, Japan, till FNs säkerhetsråd, Europaparlamentet, Berlin, Rom, London och så vidare, för att informera om det som hände i Sanremo för snart 100 år sedan. Och hur man redan då, det som var motsvarigheten till dagens säkerhetsråd, tydligt slog fast att det finns en oavbruten historia mellan det judiska folket och landet Israel. En historia som är både kulturell, politisk och religiös. Och det är en viktig markering som gjordes redan för 100 år sedan, som på intet sätt har annullerats eller modifierats av folkrätten. Och jag tror att det här är någonting som tål att påminnas gång efter gång i de olika diskussioner där vi kanske är inblandade i. Den andra saken, och det som jag nämnde i förbifarten, det var det att när Nationernas förbund misslyckades, som vi alla vet, och man grundade en ny organisation, Förenta Nationerna, så har vi samma scenario också där. Vilka är en av de första frågorna som de nya organisationerna får ta sig an, om inte igen frågan om vad ska vi göra med det judiska folket? Jag tror att det är viktigt ur ett folkrättsligt perspektiv att slå fast att staten Israel kom inte till som en kompensation för det som hände under förintelsen. Givetvis så var det av stor betydelse, men den folkrättsliga grunden fanns där redan 1920. Och när människor ställer mig frågan och säger att varför heter er organisation European Coalition for Israel, och kanske ni inte kunde ha något mer neutralt med att säga att men, Europeiska koalitionen för judars välbefinnande i Europa, så svarar jag, och det gjorde jag förra veckan i New York med samtal med EUs ambassadör, så sa jag att om det internationella samfundet skulle ha levt upp till sina förpliktelser från 1920 och en judisk stat skulle ha förverkligats 1938 och inte 1948, så skulle det finnas miljontals judar i världen idag. Och det är ett faktum som ingen kan bortse ifrån. Och därför tror jag att det är så viktigt med att vi förstår och att vi är frimodiga med att peka på behovet av en judisk nationalstat. Så med FN, det nya FN grundades av Förenta Nationerna, så, som jag nämnde 1947, så gjorde det internationella samfundet ännu en gång man bekräftade det löfte som man hade gett om rätten till en judisk, ett judiskt nationalhem, en judisk stat i landet Israel. Så jag tror att folkrättsligt så är det få länder som står på lika stabil grund som staten Israel, som två gånger, vars rätt två gånger har blivit kodifierat inom folkrätten. Jag ser på Sverige och Finland, så finns det inte nämnvärt ett lika starkt folkrättsligt argument. Jag tror avslutningsvis att det finns ingenting som är mera hedersvärt och på ett sätt paradoxalt både lätt och svårt. Det är inte alltid lätt att vara en vän av staten Israel.
Det är ingenting som man vinner vänner i bekantskapskretsen. Man berättar vad man jobbar med. Och det är ingenting som gör att man har en lukrativ ekonomisk karriär. Men att säga att man springer omkring i hela världen och jobbar för Isai. Min fru har ibland påpekat det, att det finns andra alternativ. Men på samma gång så finns det ingenting som är mera tacknämligt. Och på ett sätt också lätt. Och det tror jag att det är viktigt att var och en av oss inser. Att vi har en historia att förtälja som tål en historisk genomlysning. En folkrättslig genomlysning. Och för att använda modern marknadsföringsspråk när det gäller storytelling. Det finns ingen story som är bättre än judarnas kamp mot alla odds och överlevnad. Det finns alla ingredienser till att vi ska vinna alla debatter i alla tv-soffor där vi blir uppställda. Så med de orden så vill jag tacka för det här priset. Nu ser jag nämna helt kort Sivert, bortgångne Sivert Öholm. Jag blev så rörd. Jag var i Sveriges riksdag och jag höll ett liknande tal. Och Sivert, den här gigantiska tv-profilen och opinionsbildaren. Han kommer upp till mig och säger: Thomas, du ska veta det, att det viktigaste med ditt arbete, det är det. Att när jag ser att det du säger här bär i de finaste salongerna i världen. I FNs korridorer, i EUs korridorer. Så ger det också mig civilkurage. Att jag vet att det här håller. Och för någon att som Sivert att nämna det här. Det pekar kanske ännu mer på hans ödmjukhet än någonting annat. Men det finns någonting som jag vill vidarebefordra här ikväll. Och det är det att vi står på den rätta sidan i historien. Och det här är någonting som vi med facit i hand alltid kan se tillbaka och säga att vi gjorde rätt. It's a great honor, Ambassador, to stand with you and the Jewish people and my many, many friends around the world in this honorable or most honorable occasions to stand together with you. So thank you. Tack så mycket. Paljon kiitoksia. Myös suomeksi. Tack Thomas, du inspirerar oss alla och jag hoppas att var och en kan ta med sig det och vara en ambassadör och jobba ännu mer för Israel. Tack så mycket. Du ska få, ger du den? Jättetack att du kom hit. Det är inte färdigt, vänta. Kommer lite till. Du ska få en liten glasskulptur som visar att vi sträcker oss upp mot ljuset. Och så önskar vi dig hjärtligt lycka till i ditt viktiga arbete. Tack Thomas. Jag glömde i första vändan tacka Lorenz Burger som spelar in, som vi kan lägga ut, att andra kan se på det här. Vi ska strax få kaffe och under tiden så vill jag bjuda in eller ta fram Sam Stahlhammars trio med Isabel Bromé och Miriam Albert, sorry. Det är aner från 1920 klezmerband som Sammy och trion för vidare. Det är från Polen. Thank you.
Jag tror de sjöar. Där har vi. Ja, nu ska vi fortsätta. Jag hoppas att vi inte stör för mycket i kaffedrickandet. Och nu ska vi fortsätta med ett stycke till här. Sadegurer heter den. Vi kallar den för Gurran som smeknamn.
Tack så mycket. Och så tar vi en låt till då. Ja. Vilken ska det bli? Ska vi inte ta Bärskatt? Ja. Bärskatt? Ja. Kan jag stå bra i förskott? Vad heter stycket, sa du? Aron Katz. Aron Katz. Nej, vi har bara noterna här och så spelar vi utan till. Det är bara som en liten sån där... Det känns bättre att ha dem där. Alltså man tittar aldrig på dem. Nej, men alltså det här är ju... Det är ju en väldig blandning. Västmusiken har influerats av alla möjliga slags musik. Rysk och bulgarisk och... Ja, den kan vi inte tyvärr. Ja, jag kan den, men vi kan den inte tillsammans. Nej, där har vi den. Ja, men det är ingen roligt att spela själv. Du vet, alla pratar, det är ingen idé att bråka. En, sista låten, sen räcker det. Eller hur va? 1, 2, 4, 7. Kan jag få er uppmärksamhet, mina kära vänner? Mina kära vänner, kan jag få er uppmärksamhet? Jag ska inte hålla på särskilt länge. Jag lovar er det, mitt hedersord. Men det är så här... Ett ögonblick får jag
Ja. Mina kära vänner, jag har alltid i mitt liv, när man arbetar för Israel, gärna velat haft det som så, att på en bankett som denna ska det finnas någonting från Israel, inte bara i våra tankar. Och därför gjorde jag på det sättet att jag åkte till Martin Olsson och köpte den här lådan med kumkatter från Israel. Då säger ni så här: den där David, han hittar på det ena och det andra. Ett ögonblick, jag är inte klar än. Ni ska inte tro att jag bara står här och pratar, för jag tycker att det är kul. Utan jag har lärt mig min profession att man alltid ska sätta andra människor i arbete också. Och det blir det frågan om nu också. Vi kommer att dela ut sådana här kumkatter till er. De är från Eretz Israel. För att ni ska ta hem dem. Och nu börjar den stora saken. Man ska tänka på klimatet och omvälvningen och allt annat. Och luftföroreningar och kalla vad du vill. Nu kan ni göra där hemma en liten egen Keren Kayemet i Israel. Vad menar jag med det? För i de här frukterna som ni äter upp finns det kärnor. Och de ska ni plantera. Och sätta in i en liten kruka. Och en sak till. Ni har ett år på er. Och nästa år ses vi igen här, va? Och då har ni mer fotografier på era krukor, hur höga växter ni har fått. Och då kan vi säga att ni får pris. Man brukar ju säga Shoshana Bab Yerushalayim till påsken. Och då säger jag på återseende nästa år på Varendorfsgatan. Här, va? Och då tar ni med och visar. Ni behöver inte bära hit alla planter. Det kan ni ta hit fotografi på. Det är mycket, mycket enkelt. Jag bluffar inte. Ni biter de här, äter upp dem. Tugga inte för hårt, för det finns små kärnor i dem. Det är de ni inte får tugga sönder. Sen skaffar ni en kruka med näringsrik jord. Pular in de här. Vattna, vattna, vattna. Håller det varmt. Gärna mycket ljus på. Och så börjar de här växa. Jag har fått växter som är så här stora. Till och med fått blom på dem. Ännu inte fått frukt. Då måste man ha två planter bredvid varandra och gärna pollinera. Har ni inga bin så kan ni ta det med en pensel eller tändsticka. Är ni med? Mm. Och ni har ett år på er och sen lovar jag att det kommer att finnas priser för alla som har lyckats fixa det här. Ja, tro inte att jag inte kommer att ge mig, utan jag kommer nästa år och titta er starkt i ögonen och kolla. Hur har det gått egentligen? Nu går vi runt och delar ut den här. Och jag har en assistent som ska hjälpa mig också här, som tar ena bordet. Hon sitter där. Marianne, varsågod, kom fram. Hjälp till. Gärna det. Och sen ska vi dela ut dem här så att ni får dem. Två stycken per familj. För det är några som har gått. Jag köpte de här. De finns också att köpa på ICA. Kumkat. Okej, nu delar vi ut dem. Tack ska ni ha för mig.